Den här veckan diskuterar vi polisens nya sätt att jobba mot huliganbråk runt HIFs matcher. Välkomna till veckans program som kommer alltså handla om fotboll och då framförallt om bråket kring HIF-matcherna. Därför har jag med mig polis Sven Holgersson. Välkommen hit, Sven. Tack så mycket. Och också Linus Jensen som är vice ordförande i supporterklubben Kärnan. Tack. Välkommen. Ja, tack. Ja, det är många som har tröttnat på att supportrar och rent av huliganer slåss och skriker nere på stan i Helsingborg kring matcherna. Tröttnat gjorde också Helsingborgspolisen som har hittat en annan lösning på problemet. Vad har ni gjort, Sven? Kan du berätta? Vi kan säga för ett år sedan så började vi i Helsingborgs stad med Helsingborgs stad, HIF och polisen. Där vi satt oss ner gemensamt och ville utreda hur vi ska göra för att inte ha så mycket supportrar i city inför fotbollsmatcherna. Innebar att vi kom fram till en grupp som vi därefter har bestämt att alla bortasupportrar och helst också hemmasupportrarna ska till Olympia innan matchstart. Har HIF då genom sin krog satt upp tält för att det ska kunna vara alkoholservering och matservering på Olympia innan match. Så nu finns det två tält, ett för bortasupportrarna och hemmasupportrarna? Ett tält för bortasupportrar och likadant för hemmasupportrarna. Ja. Vad tycker ni supportrar om det här? Det är en bra idé, ett bra initiativ som har kommit fram här igenom. Det kan komma mycket gott ur detta, tror jag. Men kommer ni verkligen gå dit, om det är kallt och regnigt och så, kommer ni verkligen gå till de här tälten istället för att gå på en trevlig pub i stan? Nu har vi som tur, vi har sommarsäsong mycket. Det kommer mycket fint väder, så jag hoppas att många kommer dit istället för att gå på krogen innan. Men du tror inte att man heller väljer en pub? Ja, vissa gör säkert, men jag hoppas att många kan välja Olympia också. När det gynnar även HIF i slutändan. Så du tror att det kommer bli färre folk på stan? Ja, jag hoppas det. Ja. Vi ser ju lite bilder härifrån nu, Sven. Det ser ju inte sådär jätteinbjudande ut. Tält och omringade med vakter och träbänkar och plastglas. Varför skulle man välja det istället för att välja en trevlig pub i stan? Jag säger också att det här projektet tar man små steg i taget. Va? Och vi börjar då inför HIF Elfsborg. Nu var det HIF Gais. Nu visade att det kom kanske 47 stycken gaisare som kom direkt med buss till Olympia. Och jag tror det är därför ser lite ut att det kommer inte fler supportrar den här gången. Mm. Men skulle man hellre välja ett sånt tält, tror du, än en bar? Ja, jag är rätt så övertygad om att våra bortasupporter kommer i framtiden att känna positiva andan att komma till Olympia. Okay. Ja, det här är en lösning som man har valt i Helsingborg, men det finns en utredning på regeringsnivå om hur man ska stoppa huliganproblem. Vi ringde upp din förra kollega, före detta rikspolischefen Björn Eriksson, som har hand om den här utredningen, för att se vad han tycker om den här lösningen. Ja, idén att göra saker för bortamatcher, den tror jag är alldeles riktig, för att ett sätt att minska våld är att liksom se bortalaget som en tillgång. Vad man sen bjuder på, det är väl en annan sak. Nu gör man ju ofta så att på högriskmatcher försöker man ju undvika just stark öl i avsikt att inte vara stressande, men tanken att bjuda på öl är väl i och för sig inte fel. Ja, han är ju lite kritisk här till att ni serverar då starköl. Vad säger du om det? Ja, för först så bjuder ju inte HIF eller krogägaren på Olympia på någon alkohol, utan det är ju, man får köpa sin alkohol och köpa sin mat, och det är ju samma regler som gäller på Olympia som gäller på vilken krog som helst i stan, med åldersgräns och riktig alkoholservering. Men de här huliganerna, Linus, som ändå kommer vara nere på stan, alltså, eller de som vill vara här för att slåss, de kommer väl ändå vara nere på stan och slåss? De kommer väl inte gå till de här tälten? Vad tror du? Nej, jag tror vissa kan säkert komma med på Olympia. Men vissa som verkligen vill slåss, de gör säkert det ändå. Det tror jag är svårt att undvika. Vad säger du, Sven? Alltså, jag tror och inte heller att man vänder det här på en enda gång, utan det är små steg man måste ta hela tiden. Och nu börjar jag här inför HIF Elfsborg. HIF bjuder in bortasupportrarna. Nu visar sig att det kom ett litet antal gaisupportrar här igår. Nästa match så kommer det säkert mer folk, men då har man bjudit in dem till Olympia. Och då tror jag också att det kommer att bli positiv supporter som kommer till Olympia. Och sen får vi naturligtvis alltid räkna med att det finns folk som ska bråka och slåss. Men vi vill ju ha de goda supportrarna till Olympia.
Du har ju en lite speciell koppling till HIF kan man säga, för din son har ju spelat i HIF. Nu spelar han i New York. Du var där ganska nyss. Där ser det helt annorlunda ut på matcherna. Kan du berätta? Ja, det gör det. Det är ungefär lika mycket folk på matcherna. Sen får man inte glömma att det är mycket, mycket större avstånd i USA mellan de olika lagen. Alltså man måste ju flyga till varje match, och det tror jag gör en hel del att det inte blir så mycket bråk. Plus att man tittar på New York Red Bulls arena, så ligger de precis in till en järnvägsstation. Man kommer med tåget från flygplatsen till arenan. Man går kanske 200 meter. Det finns inga krogar i närheten, utan bara enbart ett serveringsställe utanför arenan. Som här då? Ja. Ja, det är ju ännu tidigt in i säsongen. Vi får hoppas att det här är en lösning på problemet. Vi får se det. Tack så mycket för att ni tittade den här veckan. Vi ses nästa vecka. Hej då!